Ja, där kom jag in flygande. Men det är lugnt, jag klarade mig. Tack gode gud. Tjallå på, mycket välkomna ska du vara tillbaka till en ny video. Och fett roligt att ni ville droppa in på det där videon. Det känns fett nice att du ville det. Och som ni ser, jag har klippt mig. Jag tyckte att min förra frilla jag hade, liksom det var stack ut överallt. Det var värsta risbusken. Nästan som att jag hade varit i nära kontakt med en stickkontakt. Så jag tyckte att, ja, nu är det dags att trimma lite på frilla. Så jag är riktigt, riktigt nöjd. Och sen en annan sak, när det kommer till maj månad. Det är ganska tidigt in i maj här. Men temperaturerna har ju varit så bedrövliga. Det har varit så låga temperaturer. Och så har det varit allt från typ regn, snöblandat, hagel och till och med snö har fallit. Det är liksom vid början av maj. Kom igen, det ska ju vara vår- och sommarkänsla nu. Inte liksom att vi får värsta bakslaget igen. Jag hoppas för guds skull att det blir lite varmare nu. Man kan alltid hålla tummarna på allra bästa. Hur som helst, det är dags för en ny reaktionsvideo från mig. Och idag blir det då Einar med låten Rör mig. Jag menar, Einar, han är en riktigt bra hiphopartist som kommer att slå igenom stort i framtiden, tror jag. För redan nu, alltså, han har riktigt bra låtar. Det är ingen snack om saker. Han är riktigt, riktigt grym. Och jag menar, min senaste reaktion på Einar och K27, över 3,500 visningar. Det är så sjukt och jag tackar er hemskt mycket. Så du bara fortsätta kolla på den videon så skulle det vara fett schysst. Men nu som helst, det är dags för mig att kolla. Så ni får gärna tumma upp det här klippet om ni verkligen ser fram emot att se min reaktion. Och sen så vanligt, om ni är nya på kanalen så får ni gärna trycka på prenumerera-knappen. Och även klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett nytt klipp. Men nu är det dags att kolla på den här videon. Men innan jag börjar kolla på folk så måste jag ge dagens shoutout. Så jag vill ha en liten drumvirvel här. Dagens shoutout går till Tovisen! Så gå in på den kanalen och prenumerera. Jag tror verkligen att Tovisen skulle bli jätteglad om ni gör det. Och sen om ni också vill ha en shoutout så är det bara att prenumerera på kanalen. Ni skriver också en glad kommentar i några av mina videos. Så plockar jag ut en riktigt bra övertygande. Och så ger jag shoutout i den i kommande video. Så smasha prenumerera-knappen. Men nu är det dags att kolla på musik. Sen det där rör sig inne i stans gator. Om du vill prova på en riktig svenne. Ja, jag säger bara att det är riktigt bra text. Och jag menar Einar, vilken begåvning han är. Typ en av nutidens bästa hiphopartister nu här i Sverige. Ja, jag säger bara det. Wow, vad han är grym. Du kommer snuten. Ja, för ni såg ju där, de hade rullat en fet joint. Ja, då ligger man verkligen nilla till om snuten ser det där. Men som sagt, det här är musikvideo. Och jag tror nog att det har med texten att göra varför de lägger upp såna här scener. Men ännu en gång, det här är riktigt bra och musikvideon är riktigt grym. Ja, ännu en gång. Det här är ju riktigt skönt text. Alltså det är verkligen bra betydelsefulla ord. Få till dem i perfekt rim. Wow.
A few moments later. Vad ska jag säga? Jag är mållös. Det här var riktigt bra. Musikvideon var fett skön. Och bara Einar, vilken snubbe. Så bra. Det var mycket av texten som var verkligen som det beskrevs i musikvideon. Men som sagt, det var riktigt, riktigt bra. Så fett bra jobbat Einar. Du får 2 tummar upp ifrån mig. Och så applåder på det. Och musikvideon kan jag droppa ner i beskrivningen. För den här förtjänar många tittare och många likes. Så ge nu mycket kärlek till Einar. Han skulle nog uppskatta om att få det. Och det var allting för den här reaktionsvideon, kära tittare. Och fett schysst att ni vill kolla på det här klippet. Som jag sa innan, ni får gärna tumma upp det här klippet om ni verkligen tyckte om den här reaktionen. Och sen måste jag visa er en annan sak. Som du ser här, nu är vi inte långt ifrån 2000 prenumeranter. Så det är bara att trycka på prenumerera-knappen. Och även klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett nytt klipp. Och som vanligt, ni får gärna dela min kanal vidare till andra. Om det är fotbollslaget, innebandylaget, er klass, ert gymnasium, eller om det är simlaget, vilket som helst, eller om det är någon familjemedlem till er, om det är släktingar, hela tjocka feta släkten. Ni får gärna bomba vidare min kanal idag. Och även uppmana dem att trycka på prenumerera-knappen. Det skulle betyda fett mycket om ni gör det. Och det sista jag kan säga är att ni får gärna ha det så bra så länge allihopa, så ses vi i nästa inlägg. Tja då!